Hi, my name is David and I am a proud fetishist. I spent the first week of August attending Stockholm Pride, and while there I took the opportunity to meet up with some local queers, and one of them is David. He chose to do the interview in Swedish, since the discourse around fetishism and sexuality looks so different in different countries. So if you don't understand Swedish, now it's time to turn on the English subtitles down here. And when you read them, please bear in mind that some of the words David uses may mean slightly different things to you than it does to him, since they may have been politicized slightly differently in your country compared to Sweden. David heter jag. Jag är genusvetare och jag är särskilt engagerad för sexualitet bortom kön. Närmare bestämt så är det just fetischism som är mitt forskningsområde. Och det är ett spännande ämne tycker jag, därför att det är väldigt lite som allmänheten har insyn i det här området. Så det finns väldigt mycket sexualpolitiskt att göra kring det här området. För när vi tänker på sexualitet så är det lätt att vi tänker på att den handlar om kön. Att en person är orienterad mot något kön och att den här könsattraktionen, ovanpå den så bygger man sedan olika sorters praktiker och sätt att uttrycka sexualiteten på. Men det som jag tittar på är när det är någon annan sak än kön som är föremål för attraktion och åtrå och vad som händer med hur sexualiteten blir då i princip. Och det här är ju omkringgärdat av en himla massa normer, som all annan sexualitet. Idag så kan vi sägas ha en könsorienteringsnormativ situation där man förväntar sig att människors sexualiteter i grunden ska handla om könsbegär och att resten liksom är ganska ovidkommande. Let's get back to basics and listen to David describe what fetishism really means. Ordet fetischism det används i 4 olika betydelser. Ekonomi och antropologi har det använts i på 1800-talet. De är i princip utdöda nu, så de struntar vi. Det som jag är engagerad för, det är fetischismen i den sexualvetenskapliga betydelsen. När något annat föremål än kön är det som är föremål för attraktion och åtrå. Sen så finns det en lös kulturell diskurs kring fetischism som man ser hos till exempel sexklubbar som säger den här sexklubben är fetisch, och då menar man då ofta med att man har en alternativ kulturell sexuell stil, att man bejakar många sexualitetsuttryck, att det är någon sorts kulturell gröt. Men det som jag tittar på är den här sexualvetenskapliga betydelsen. So what does sexuality mean? And what does it mean that fetishism is a sexuality? Sexualitet först kanske man borde säga att det är ett ganska brett område. Filosofen och idéhistorikern Michel Foucault har ju benämnt det som att det handlar om ett meningsskapande driv och en genomsyrande livskraft. Förutom kåthet och såna här saker så har det även att göra med intimitet, hur man vill leva, hur man vill ha relationer, hur man mår bra. Alltså många såna här stora saker som definierar vad som är ett gott liv för individen. Och fetischismen, den dras ofta med en återgivande från äldre sexualvetenskap, ifrån Freud och såna här 1800-talsgrejer. Och på den tiden så porträtterar man minoriteter i termer av just den sexuella kåtheten som läkare kunde på något vis identifiera. Och det är en kvarvarande stereotyp som fetischister måste dras med, att man ser som just det här sexuella. Men det kan ju handla om den här större sexualiteten, hur man väljer partners, vad som är attraktivt, vad som är estetiskt, vad som blir romantiskt och så vidare. Precis som att personer kan vara attraherade av kön i olika utsträckningar. Det finns till exempel begreppet män som har sex med män, som avser män som i någon grad har sex med män, men det fångar in väldigt många olika grupper. Det fångar även in personer där det här inte genomsyrar identitet och läggning till exempel. Och sen så har vi begreppet homosexuell och heterosexuell som fångar in att en persons attraktion till ett kön är starkt definierad för sexualiteten. För fetischismen så finns inte samma språkliga rikedom, så det kan ofta vara svårt att intuitivt förstå bredden av fetischismen, att ha en sexualitet orienterad mot annat än kön. Men likväl som det kan vara en sexuell grej och där kanske romantiska aspekter av sexualiteten definieras av en annan riktning, det vill säga att fetischismen kan samexistera eller vara av underordnad betydelse, samexistera tillsammans med ett annat begär till exempel. Så finns det en skala, och fetischismen kan även vara det begär som är starkt definierande för sexualiteten, vad vi slentrianmässigt brukar kalla sexuell läggning. Även om begreppet sexuell läggning i Sverige har blivit politiserat så det är lite svårt att prata om. Man kan summera med att det handlar om sexualitet orienterad mot annat än kön. Det är någonting som är svårt att prata om idag för att det dras med gamla patologiska sätt att prata om sexualitet. Men under det, om man lyckas skrapa bort den här svårtillgängliga ytan, så kan det vara mindre eller mer definierande för en persons helhetssexualitet. And the reason that this is what David has chosen to focus on in his research is his personal connection to this object. Jag är då en fetischist. Jag tror att mitt
politiska engagemang till mycket har uppstått ur en frustration att inte ens i queerkultur så finns det liksom representation av minoriteter som inte kulturellt har ingått i den queerkulturella rörelsen. Även en frustration med att jag känner så väldigt många andra människor, fetischister, som har haft väldigt svårt att uttrycka sin sexualitet i och med att man har inte fått tillgång till begrepp, självförståelse så att man kan kommunicera och liksom placera in sin sexualitet bland andra. Så att det finns en stor informationsfattigdom här någonstans. Och det här gör ju att det blir väldigt sporrande att titta på det här. Jag är fetischist och för mig själv så är den fetischistiska liksom riktningen för sexualiteten, den är starkt definierande för mig. Och jag är en plastisk-vestisk fetischist. Det betyder att min sexualitet är orienterad mot någon sak som går att ta på. Precis som att man kan ta på liksom könad kropp och liksom, med könad kropp så menar jag då liksom det som man förknippar med kön, alltså typ bröst och kurvor och vad det nu kan vara. Så det finns någonting plastiskt som man kan ta på, ett objekt. Och för mig så finns det utanför kroppen. Jag har turen att kunna klä mig i det jag fetischerar, vilket för mig skapar en situation där jag kan leva tillsammans med föremålet för mitt begär, så att det handlar om ett sensuellt välbefinnande väldigt mycket. Och som fetischist då dras man ju liksom mellan att leva enligt hjärtat som man har drömt om sedan man var kanske 6 år gammal. Och då vill jag även tillägga att för många fetischister så precis som orientering mot kön så framträder och individen blir medveten om orientering mot en sak också i ung ålder, oftast sedan innan 10 års ålder. Och precis som orientering mot kön så framträder de sexuella aspekterna oftast i pubertetsålder, 13 års ålder. Och precis som orientering mot kön så är det ofta någonting varaktigt. Det är ingenting som individen har själv valt och individen kan bara förhålla sig till sin situation. Och ofta så finns en stor diskrepans mellan hur individen vill kunna uttrycka sig. Det finns massor med forskning från tidigt, alltså 1930-tal, från Hirschfeldt-institutet bland annat, som benämner att många fetischister tycker i allmänhet inte att sin sexualitet är problematisk i sig, utan det är i kollisionen med samhället som är oförstående som problemet uppstår någonstans. Så att det finns ofta ett avstånd mellan den inre längtan efter personligt uttryck och öppenhet och den omgivande samhällets benägenhet att sexualisera och därmed trycka bort personer som inte förstås som normativa på olika sätt. För mig personligen så innebär det här att leva enligt hjärtat, som jag försöker göra ofta, tar emot ibland eftersom man lever i det här samhället man gör. Oftast på kvällen kan det vara väldigt skönt att se sig själv i spegeln och känna att nu har jag varit sann mot den inre 8-åriga David som har drömt om det här. Sen hjälper det såklart jättemycket att ha en kulturell bubbla omkring sig, en kulturell queer-bubbla där man uppmanar varandra att uttrycka sig enligt hjärtat. Även såna här saker som att man finns i en privilegierad position. Jag har lyckats ha ett jobb där jag kan balansera mina uttryck med att faktiskt ha en inkomst. Jag avviker från normen på ett sätt bara. En del avviker från normen på flera sätt. Då blir det jobbigt, men jag är privilegierad så jag kan avvika på ett sätt. Så det är ju mycket kultur i det här. Vem som kan uttrycka sig hur också. But living true to your heart isn't always easy or sometimes even safe. Alltså det kan ju kännas läskigt liksom ibland när man stiger på pendeln en lördagkväll och sen så kliver på liksom fulla fotbollsderby-människor. Det kan ju kännas lite jobbigt sådär om man ser ut så här liksom i princip. Men det här hotande, det är ju någonting som man ärver av att vara en sexuell minoritet överhuvudtaget. Så det finns ju inte samma uttryckliga våldsbild mot just fetischister som det finns mot just homosexuella till exempel. Men däremot så har vi fetischister har en annan sorts strukturellt förtryck som kallas kulturdominans, som kännetecknas mer av osynliggöranden, andrafieranden, stereotypiseringar, bortputtande från samhälle, berövande av språk och så vidare. Så att det är mycket sådana saker som vi brottas med. One of the biggest struggles is how little information there is about fetishism. Jobbet med fetischister, det ligger på en otroligt basal nivå. Det går ju liksom inte för en person som är kanske 12-13 börja märka att det som andra i min klass börjar bli intresserade av, jag har en motsvarighet som inte speglas i hur det ses som legitimt att vara. Och då tror jag att i den åldern, i den tiden, om det bara fanns hos
inte vet jag hur det ser ut nu för tiden, men hos skolsyster eller någonting sånt. En liten folder som står bland de här andra liksom att vara icke-normativ så funkar det, och skulle det finnas en representation av fetischister bara som säger att det här är okej, det här är legitimt. Man behöver liksom inte krypa in i ett skal och tänka att man är sjuk. Då hade det gjort jättemycket. Så att såna här enkla saker som att få med fetischismen i sexualundervisning överhuvudtaget, det finns inte. Det finns jättemycket att göra på det här basala bara representation och informationssättet. Sen, när det är klart, då kommer det säkert finnas 1000 olika ämnen att tackla till som har att göra med representation och queerkultur och allting sånt. Men tyvärr så, vi måste jobba mycket mer basalt just nu, tror jag. To finish off, I asked David what he would like to say to his 12-year-old self who felt this longing within himself that he thought was wrong. Det blir så här queera klyschor, tror jag, men som samtidigt, det ligger någonting stort i det, liksom det här att 12-åriga David kan komma att hitta en gemenskap, kan komma att hitta kärlek, kan komma att känna att han är legitim och riktig, och att det som finns i hjärtat och vill ut, det är okej. Det kan gå så att det kommer bli bättre. Jag önskar att jag kunde säga det här till alla fetischister som är 12-13 och brottas med samma tankar. Kanske kommer de få det sagda till sig på något sätt framöver. Genom en folder, genom en lärobok, någonting. Och jag hoppas att det blir snart. If you enjoyed watching that video, please like, comment, subscribe and share the video. I really appreciate you showing your love in that way. If you also want to support the channel financially, that's possible via Patreon, but really no pressure. See you next time!